Nu har Tommy Linds mördare erkänt mordet på Tommy Lind. Och allting pekar på att det gick till på precis det sätt som Aftonbladet har gjort allt de kan för att mörka. Nämligen att Tommy Lind blev mördad därför att han försökte skydda sin väninna från att bli våldtagen. Morgan Johansson har ju försökt förklara bort de här bestialiska våldsdåden med att oskyldiga sällan drabbas. Men det är inte sant. Oskyldiga drabbas. Tommy Lind drabbades. Morgan Johansson har ju också sagt att utländska brottslingar blir utvisade från Sverige. Men Tommy Linds mördare, han är från Sudan i Afrika. Och han har blivit dömd för flera fall av sexuella övergrepp i Sverige tidigare. Trots det så har han inte utvisats. Tvärtom så har han faktiskt belönats av regeringen med ett svenskt medborgarskap. Och det betyder att även om han nu blir dömd för de här två fallen av våldtäkt och ett fall av mord som han har erkänt, så kommer han med all sannolikhet inte att bli utvisad den här gången heller. Vad är det för en regering som är beredd att offra sina egna barn för att rädda utländska våldtäktsmän? Vi ska sparka ut den regeringen. Och jag lovar er att när det är vi som bestämmer, då kommer vi att straffa och utvisa alla utländska våldtäktsmän och mördare. Varenda en.